This is Caroline on 199, your all-day music station. The sound of music all day, every day, on 199 meters medium wave. Och jag börjar med att säga tack för tejpen. Det var kul att höra att det hörs så pass bra uppe i Kallehäll. Jag är ledsen att jag inte hade möjlighet att komma tillbaks till dig efter vårt samtal som vi hade när jag var i Stockholm i maj. Jag tänkte bara att jag skulle ge en liten kort beskrivning hur stationen är uppbyggd här på motorfartyget Caroline. Först och främst så är det en Gates mixer, två kanaler, två mikrofonkanaler där vi mixar musiken som kommer från två stycken skivspelare och tre stycken Ampex tape recorders. Sen går det till en Gates limiter. Från den limitern till en dera utav de två Continental Electronics 10 kilowattare. Därifrån vidare till en halvvågs vikt dipol, eller som den mera skulle kallas på engelska, folded unipol. I studion så har vi också en modulationsmonitor, vilket är Gates. Vi har en Q amplifier, också Gates. Så som du hör så är den största delen av utrustningen här amerikansk. Studion jag sitter i just nu är cirka 2x4 meter, liten studio. Jag pratar ungefär en halv meter från mikrofon så du kan höra bakgrundsnoiset från generatorerna. Det noiset går inte ut över luften så mycket då jag har skurit av frekvensområdet nu, så att vid 250 perioder är ungefärligen minus 1 dB, vid 30 perioder minus 10,5 dB. Från 500 perioder och upp till 15 000 så ligger den på plus minus en halv dB, vilket gör att det faktiskt är mer eller mindre en hi-fi sound på den här stationen, och det är ju skoj att kunna hålla det. Generatorerna, det är två stycken Mercedes dieslar på vardera 125 hästkrafter. Sen så är det en switchpanel där alltihopa sköts automatiskt ifrån. Än har vi inte möjlighet att kunna starta generatorerna här uppifrån, men jag jobbar på att försöka få det uppkopplat så vi kan få tillfälle att göra det. Arbetsstyrkan här ombord, den är jag själv som teknisk chef plus tre stycken paneloperatörer. Sändningstiden nu är från 6 på morgon till 9 på kvällen och från 5 minuter över 12 till 3 på morgon. Varför vi har ett avbrott där på 3 timmar, det är för att störningarna från checken är allt för besvärande under den tiden. Det är vissa funderingar på att vi ska byta frekvens, vilket vi antagligen kommer att göra till hösten. De håller just nu på att lyssna efter bättre frekvens. Antennen gör att vi har möjligheter att gå ända ner till
1175 kc. Så att vi har en hel del vi kan flytta på oss. Och kan vi gå ner mot 300 meters sträcket så betyder det också att vi får ett större täckningsområde på våran markvåg, vilket ju egentligen för oss betyder mest. För närvarande är det två stycken diskjockey ombord och de har 5 timmar var. Resten av tiden är musik från tape och skivor. Just nu så ligger vi ankrade utanför Ramsey på Isle of Man. Och det är ungefärligen 5 kilometer från fartyget och in till stranden. Omkring den sista augusti så kommer troligen programmet att ändras helt och hållet, och vi nu har gått ihop med Atlanta så kommer all inspelning att ske i London. De håller just nu på att bygga upp studios, 4 stycken, för att kunna sköta inspelningarna därifrån. Och sedan ska de dubba av tejpen och sända varsitt exemplar till vardera båten. Så vi kommer att sända samma program vid samma tid från båda båtarna. Och troligtvis så kommer all programmering att bli på tape i fortsättningen. Och ingenting direkt från fartyget, vilket det huvudsakligen har varit upp till dags dato. På fartygssidan så är det kapten, styrman, 4 matroser, steward, kock och 4 stycken i maskin. Varför denna stora styrka är, om jag jämför med Nord, så är det mycket därför att det kommer in på, när fartygen kommer in upp i en viss storleksklass, så måste de enligt försäkringsvillkoren ha ett visst antal män ombord. Så och så många sjömän och så och så många i maskin. Så att hade vi legat under 500 ton, vilket min Amigo gör, eller som hon heter utanför Stockholm, Bonjour, så hade vi kunnat klara oss med mycket mindre folk. Men nu så behövs faktiskt alltihopa. Och det kommer att göra ett halvår till, för det är otroligt mycket arbete kvar att göra på fartyget. Då fartyget är sedan 1928 så är det ju inte precis allting upp till dags dato. Jag märker själv att jag blandar in en del engelska i min svenska. Troligtvis beroende på att det här är den första svenskan jag pratar nu på ungefärligen 3 veckor. Annars är det enbart engelska. Jag hade en tekniker till hjälp från Radio Nord också, men han har slutat och återvänt till Sverige. Själv vet jag inte än, men det får väl framtiden utvisa. Ja, jag vet faktiskt inte om det är så mycket mer att prata om, annat än det att jag har bytt ut den tejpen du gav oss mot den tejpen vi använder, vilket är en professionell tejp. Och så vitt jag vet så går den faktiskt inte att inhandla på marknaden. Och den ska väl vara lite bättre, så att någonting ska du ha för hjälpen som du
du har gett. Tyvärr så har jag varit i London väldigt lite på vårt huvudkontor. Och därför inte blivit av att samla upp några data på stationen Fordera 4 och sånt. Nu kommer jag att åka till London nästa gång i mitten på augusti. Med mig hem ska jag försöka få då med mig alla fotografier härifrån båten, studiorna i London samt de uppgifter som jag tror kan vara intresse för dig. Du kanske har märkt också att vi nu har skiftat frekvensen NKC, vilket jag kan säga är din förtjänst, då jag helt och hållet grundade min frekvensjustering på dina uppgifter. Så att nu ska vi ligga exakt på checken. Fortfarande så stör han oss för mycket genom att han går igenom allt förstärkt, så vår musik och tal är inte förståeligt. Jag tror vi slutar upp det här med att spela en utav diskjockernas signaturmelodier. Så hej och tack. Och jag slår dig en signal när jag kommer hem i mitten på augusti. Så till dess, hej härifrån Irländska sjön.